Idag är jag glad. Vet ni varför? För idag skulle jag testa en produkt som jag ville ha haft. Och jag hade aldrig trott att jag skulle ha en själv i garaget faktiskt. Ja, hej förresten. Pontus heter jag. Och nu återgår jag. Det här är en produkt som jag ville ha haft väldigt länge. Ska jag vara helt ärlig så kan jag inte det vettiga, korrekta namnet på svenska. I alla fall, det är en dent puller eller en spot welder. Och det är ju alltså en punktsvets eller en, ja, en karosseririktare. Eller vad ska man säga? Buckelriktare. Det är kort sagt en punktsvets med en glidhammare på. Vi ska gå in och jag ska visa hur den fungerar om en stund. Det som är så roligt med den här är att de där i vanliga fall brukar vara pissdyr. Ja, och det är inte den här. Han ligger på ungefär 3000. Jag tror han ligger strax under 3000 till och med. Han har pendlat lite. Så kolla länken i beskrivningen. Det finns även en rabattkod där, så passa på att nyttja den. Och det är Vivor som har skickat den här till mig. Och hittills har jag inte varit missnöjd med någon Vivor-produkt, det måste jag säga. De har ju oändligt med prylar för den delen. Hur som helst. Stämmer det att den här fungerar bra, så är det ett kap skulle jag säga. Så många bilar som jag har hållit på att rikta buckor på under min... Ja, vad blir det då? 28-åriga bilkarriär. Och jag har precis fyllt 40. Eller för ett halvår sedan här. Jag har haft bilar sedan jag var 12. Så många gånger som man har hållit på och krångla med brickor och knacka plåt och grejer. Och det är knappast sista gången. Jag har ju projekt här. Ni som följer med har väl sett det. Den här gula pickupen till exempel. Som det har inte hänt så mycket med på slutet. Det ska jag väl säga. Hur som helst. Vi ska börja med att plocka upp och se vad han innehåller. Och jag kommer inte testa alla verktyg igen, för det är ganska mycket olika varianter. Och jag har ställt upp en riktig skrotdörr här bredvid som vi ska testa och rycka lite buckor på. Jag kommer inte göra någon fin lir, för jag absolut, jag blir förtydliga, jag är ingen plåtslagare för 5 öre. Så att gör jag fel, då får ni jättegärna kommentera det. Utan jag är absolut bara en hobby-skrotnisse som håller på. Så att hur som helst, det ska bli superroligt att testa den här. Och... Nu har jag klart. Nej, det har jag inte förresten. Sist jag behövde den, det var väl egentligen för 3 månader sedan. När jag riktade flaket på grabbens pickup, alltså hans EPA. Då visar jag faktiskt, jag kan lägga upp den videon här uppe. Då visar jag faktiskt att man kunde, utan att äga en sån här, om man bara har en svets. Då kan man svetsa brickor på buckorna och rycka ut med en glidhammare. Den här fungerar ju på exakt samma sätt. Skillnaden är att när man svetsar brickor så blir det mycket mer åverkan på plåten. Det blir mycket högre temperatur, bränningen blir mycket högre, vilket gör att plåten kan se ut som en schweizerost nästan när man ska bort med brickorna sen. Att, ja, man bränner fast brickorna för hårt. Och några ställen var det så på den, så att jag fick lägga in någon svets här och var. Det funkar absolut. Men att ha en sån här för de här pengarna, skulle jag säga, om den nu fungerar som den ska, det är guld värt om du vet att du håller på med karosseriarbeten. Jag har ju kört en sån här tidigare när jag jobbade på verkstad fram till 2017. Då hade de en dyrare modell där, en äldre, som jag tjuvlånade till mina egna projekt lite som tätt då. Så att jag har kört när jag har använt den. Jag är inget bra på det, vill jag förtydliga, men det underlättar i alla fall otroligt mycket. Hur som helst, nu plockar vi upp den. Nu ska jag inte sarga så mycket mer. Vi gör en liten snabb timelapse på det när jag plockar upp den. Och sen kan vi gå igenom vad som är följer. Eller hur? Det blir kanon det. Ja, och du, glöm inte att prenumerera på kanalen för den delen. För att det är knappast sista testet vi gör. Och knappast sista buckran vi riktar. Nu ska jag vara tyst. Nu plockar vi upp den. Nu kör vi. Jag är lite peppad. Ja, men sådär. Då är vi redo och kolla vad vi har packat upp för någonting. Vi börjar med de här enkla grejerna. Först och främst, den här. Det här är en helt vanlig sugkopp. Den här vill säga om du har en enklare buckla på bilen. Alltså en mjuk, kort sagt, där du inte har fått det vassa. Där du kanske måste lacka om till exempel. Det kanske du måste ändå. Men hur som helst så kan du i alla fall dra ut dem med den här. Och den finns det ett fäste med här i. Till. Alltså ett mutte... Den här gänger du här i. Det måste du givetvis ha på plats för de andra verktygen också. Sen gänger du dit den där. Alternativt, du gänger av den. Och du sätter den här kroken istället. Och alla vet ju hur en vanlig glidhammare fungerar. Låt oss säga att du har
fått dit dina krokar på bilen, på bucklan, och så krokar du i dem och så rycker du ur dem. Svårare än så är det inte. Sen är det i alla fall en konst att lära sig att rycka bucklor. Jag är inte bra på det, det kan jag säga rakt av. Men jag kanske kan bli nu när jag har ett verktyg då, tänker jag. Sen har vi en massa mer grejer med här. De här små spiralerna, det är ju små koppar antar jag väl, spiraler. Som du kan, vi säger om du har fått en reva, en sån buckla, så den är intryckt en längre bit. Då kan du ju köra fast den här med pistolen, då får du byta ut draghammardelen mot den här. Så kan du köra fast dem eftersom, om du har en sån buckla. Hur som helst, här har vi också en massa mer med. Det är ju olika varianter av krokar och kopparbrickor. De här kommer ju inte just slut på i första taget. Det är ju de här trekanterna som sitter längst ut här. Var det med ett gäng? Sen är det ju för att kunna rycka ut med kroken. Så har du brickor och krokar. Olika som sagt varianter. Sen den här, det här är en liten förnulig grej. Samma sak där, om de större bucklar som står på större yta. Av naturliga skäl så är den på olika djup. Om du förstår vad jag menar. En buckla blir aldrig jämndjup. Ja, oftast inte i alla fall. Då är den här fjädrad. Så att skulle du liksom ha fått dit dina krokar. Eller alternativt de här banden. Då kan du liksom justera efter. De här. Alltså hur pass djup bucklan är. Och så kommer du i alla fall få ett jämnt drag. När du drar ut den. Om du förstår vad jag menar. Men nu kommer vi lägga de här grejerna åt sidan. Ja, förresten, det får du även med två stycken kopparstänger som du kan också rycka ut med. Nu har inte jag provat den här alls. Den här är superfärsk, jag har inte ens ryckt av plasten på den. Men vad jag förstår enligt beskrivningen. Här ställer du vilket verktyg du har. Som till exempel om du kör trekanten som du har till den här då, som jag visar. Den där. Då vad heter, ställer du den på trean, vilket vi ska göra sen. Så du har ju graderingar på exakt vilket verktyg du använder här. Ställer du här bara upp och ner digitala siffror. Och här har du ja, power, hur mycket ström man ska mata på. Och här hur mycket tid, hur lång tid han ska... När du trycker in pistolen, kort sagt, hur länge han ska värma helt enkelt. Så där får man ju prova sig fram lite grann tror jag. Hur som helst, vi tar och testar det här. För nu kan jag inte hålla mig längre. Nu vill jag rycka bucklan på den här dörren, som ni ser. Jag slipar fram en buckla här. Vi kommer och... Eller slipa fram. Bucklan var där, men det var fullt med spackel där. Som sagt, en skrotdörr det där. Men vi ska börja med den här i alla fall. Så är det. Så vi ska börja med att koppla innan. Vi börjar på låg ström och ökar successivt om vi märker att det inte räcker till. Och jordpunkten här. Jordkabeln känns jävligt rejäl, måste jag säga. Det är samma sak här. Det känns inte som att den var vek på något vis. Eller ni vet de här billiga svetsarna till exempel. Med rappliga kablar om jag säger så. Vi säger som MIG-svetsarna. De brukar ju kunna vara tvärstel. Men den här känns följsam och bra faktiskt. Hittills har jag fått ett bra intryck. Jordpunkten som jag skulle komma till. Det är ju alltså, du håller ju den emot. Och så när du punkter och trycker med munstycket, då brinner den här fast vad jag förstår. Såg lite annorlunda ut på den där som jag testade, men jag antar att det är så. Jag vet att många monterar magneter på de här så att den alltid har en stabil jordpunkt helt enkelt. Det är nog en ganska smart idé tror jag. Det kan ju vara en förbättringsmöjlighet. Nu ska jag försöka låta bli och kackla så mycket. Nu tar vi och flyttar oss bort hit till plåten. Nu kommer ju dörren att svikta en hel del. Jag har spänt upp den med spännband och i skruvstycke och grejer. Så ni får se för vad det är. Nu går vi bort hit. Ja, vi kan ju kolla på bucklan också då. Den är ju ganska rejäl faktiskt. Som ni ser så, den här kommer jag ju inte kämpa för att få bra på något vis. Utan det är ju bara att visa er och testa själv om det faktiskt fungerar. Men det här är största veckan. Så att jag tänker att vi kan ju börja med att försöka få ut den här och jobba oss utåt kanske. Det går att komma åt den inifrån, så att det här är ju bara för testets skull. Dörren är ju slut i största allmänhet. Vi ser, här slår ni igången. Får vi se nu, är ni beredd? Här, verktyg 3 då. Så, ja, då ställer han in sig automatiskt vad han ska stå på. Sen kan du ju såklart justera eftersom givetvis.
Hur som helst, nu ska vi prova att få fast jordpunkten. Och se om jag lyckas. Det är lite mäckigt med en hand faktiskt. Ja. Vi försöker här då. Jag hoppas att ni ser någonting. Ja, nu nöp han fast. Jag tror att det var lite dålig. Ja, jag ska inte ljuga. Jag har lite bekymmer just med jordpunkten. För han släpper. Jag får inte den. Det är ingen planyta heller för den delen. Sen är som sagt kabeln väger bly. Jag hängde dit med en sån här klämma bara. Så att det är för att avlasta kabeln. Vi testar och fixar en ny jordpunkt. Testar att dra upp han på tiden på high då. Nu tror jag igen att vi har en riktig jordpunkt. Och hur får ni av den då för övrigt? Jo, ni snurrar av den bara. Planerar den på 5 och så höjer vi styrkan till 7. Åtta, åtta kör vi. Jävlar. Alltså han kommer. Kolla. Alltså nu börjar jag få han så rak så att jag mycket rakare än vad jag trodde att jag skulle kunna få han. Alltså det ser värre ut än vad det är. Men det jag skulle säga att det har jag sagt tidigare. Jordpunkten var jag ingen fan av. Men det var ju att jag kan säga så här. Det var nog mycket att jag inte hade gjort ren riktigt här också. Nu har jag suttit konstant fast jag har ryckt och slit i dörren som inte sitter superstabilt. Men däremot som jag sa, jordkabeln är tung så att se till att kanske avlasta den så är det inga problem. Det som jag tyckte var bäst, alltså funka bäst, det gick säkert att köra en lägre också. Det var ju i alla fall att köra den på trean, det är ju verktyg, och så power och time. Jag har kört den på 7 nu jag på, och det har varit alldeles lagomma sår så att säga. Sen är det så här, det här är ju ingen snabb lösning. Det här är inte ett verktyg som du kan trolla ut bucklor med. Du kommer ju få efterarbeta, du kommer få slipa och grejer. Men du gör ju absolut inte lika stora skador som du gör om du står med en MIG-svets och ett par brickor rycker med en glidhammare. Hittills är jag mycket imponerad. Ja. Om man gav på den här lite med hammare så och mothåll. Nej, jag är absolut ingen plåtslagare, det kan jag konstatera, men jag tycker att det är roligt att hålla på fritiden så här. Och det här ett verktyg som jag kommer ha mycket användning av. Det kan jag säga rakt av. Skulle jag gå lös med lite hammar och mothåll här och faktiskt ge en lite ärlig kärlek, då var den här bucklan ute. Vi ska vända på kameran så får ni se. Som ni ser så är det ju, nu är det ju bucklor, alltså nu är det ju förhöjt istället. Men alltså hela, ni ser ju själv, alltså han är ju kommit ut, han var ju rejält intryckt tidigare. Det är ju inget trolleri det här, utan det kräver ju jobb, alltså det kräver ju jättemycket tid. Men jag tänker så här, vi ska prova och jag ska göra en buckla på han. Så ska vi prova och testa ett annat verktyg. Ja, jag tog rondellen och slipa fram lite. Ni kan gissa om det spackar på han. Hur som helst så ska vi fixa en buckla, tänkte jag. Vad tror ni om den där? Så där, det har varit en bra bucklare. Och de här varianterna av brickor som följer med, det är ju den här som vi använde nyss. Den sån här följde väl med en kanske 5-10 stycken, 7.
8, jag vet inte, någonstans där. Såna här kan du använda länge som helst. Dessutom kan du ju slipa av dem om du vill och vända på dem. Så att den här är ju oanvändbar väldigt länge. Och så sen har vi de här. Det är de vi ska testa nu och testa och sätta så här. Sen följer det med helt vanliga brickor. Men vi ska prova och byta ut verktyg här. Så. Sätter du i den där så där. Ska jag använda de här, vad man nu kallar dem. Då är det nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Då sätter du i den där. Han ligger ju lös så du får se till att hålla han liksom så och skjuta mot och trycka till. Sen ska vi prova förinställda nu och se om det räcker. Sen så när du har fått hit några sådana här då använder du ju, ska vi använda den här med flera krokar tänkte jag. Eller så använder man en krok och drar rutan eftersom. Men nu kör vi. Så. Där brände fast direkt han. Och jag vill förtydliga. Det här gör jag ju inte av någon anledning att få dörren fin. Utan det här är ju bara en visningsdörr så att säga. Egentligen hade det räckt med 3 men vi tar. Så. Och det här är ju alltså den vanliga draghammaren som följde med. Och då har du 6 stycken krokar. Det jag försökte förklara tidigare det är att de är ledad. Jättebra. Och så kan du ju dessutom rikta om man så här. Vi säger, om jag kör 2 stycken där. Då kan jag ta den. Och så kan jag lägga i den. Eller den, vart man nu har behov av mer kraft. Nu måste jag hålla mot med foten. Så, nu är det lossnat 2, men du ser ju, du vrider ju löst dem bara. Och det blir ju minimal åverkan. Kolla, alltså nästan hela allt det kom ut. Skulle jag köra några gånger till och köra med den andra som jag använde nyss, då hade det inte varit något problem alls att få ut där. Ja, men sådär, då har vi bytt lite verktyg igen. Och nu ska vi prova att sätta dit en sån här. Nu är inte bucklan så pass stor så egentligen, ja men så att man behöver egentligen få dit den här. Men jag vill i alla fall testa den. Och den här kan du ju klippa i olika storlekar om du vill. Jag kommer att låta den vara som han är. Det följde ju med en hel hög. Men, och då ska du ställa den på 2:an vad jag förstår. Och då är inställningen, fabriksinställningen 2 power och 1 på time. Så att vi får se då hur det går. Då är det bara att trycka emot. Så. Nästa. Nästa. Sen kan du ju böja den. Alltså vi säger om du har en buckla som är... Ja, beroende på hur han ser ut. Så. Ja, det är allt jag får fast. För sen är det så mycket spackel. Ja, här kanske. Här kan jag också sätta den. Nej, men då kan du göra så här. Vi säger... Eftersom vi har... Bucklan här... Kan vi ta den så, eftersom man inte sitter i alla. Men ni förstår principen. Sådär, nu tror jag ni ser bättre. Nu kommer jag hålla emot med foten. Det här är ju bara för att visa om man sitter eller inte. Japp, han kom med. Och så här får man ju hålla på tills bucklan är ute helt enkelt. Just när det kommer till de här, då var det ju faktiskt... Jag hade ju kunnat gasa på lite där, för nu originalinställningen är ju på 2 och så 1 på time. Där hade jag kunnat ös på lite. För han fäste inte. Han fäste ju, det gjorde han. Så att det gick ju att dra ut han uppenbarligen. För han kom ju ut en bit. Men jag hade absolut kunnat fått han bättre. Helt klart. Jag måste säga, jag är imponerad. Nu har jag inte kämpat i hjärmen med någon av bucklarna. Den här är jättebucklig fortfarande. Men han har ju ändå fått en yxa i sig 2 gånger också. Den här bucklan finns det ju mycket att önska av fortfarande. Men jäklar vad jag fick ut han. Mycket mer än jag trodde. Men och skulle man ge den där lite kärlek till, då är han ute helt. Men hörni, vad tycker ni om den här? Personligen tycker jag att han var totalt suverän. Faktiskt. Jag är imponerad av han. Man får inte mycket idag för 3000 spänn. Och vet du mer att du håller på riktig plåt och håller på grejer i garaget titt som tätt. Då är han värd pengarna. Utan tvekan.
Det är bland det roligaste att testa på, ja, hur länge som helst. Sen finns det ju andra billigare varianter. Då hade du ju manuella vred och grejer. Egentligen så är det samma sak. Jag tror inte det var lika mycket extra verktyg med då. Men ja, då justerar du ju strömstyrkan bara och tiden då på vred istället för digitalt. Här behöver du egentligen bara lägga in vilket verktyg som du faktiskt använder. Sen sköter ju maskinen resten. Sen är det klart att olika plåtar har olika förutsättningar och man får ju öka strömstyrkan eller höja tiden och så vidare. Men nej, det här var bland det roligaste jag testat på extremt länge, måste jag säga. Hur som helst så finns länken till den i beskrivningen och rabattkod lika så. Jag hoppas att ni gillar videon. Prenumerera gärna på kanalen så syns vi i nästa video. Ha det gott hörni. Hej. Nu ska jag leka vidare för det här var kul. Hörs.